Hej och välkommen till den här tredje delen i en introduktion om lönerevisionen vid Uppsala universitet. Vilka är vi? Jo, SACO-S-föreningen vid Uppsala universitet. Jag heter Kirsi Norden Kronsten och är samordnare vid SACO-S-föreningens kansli. Och jag heter Charlotte Svenning-Leiser och är handläggare vid SACO-S-föreningens kansli. Introduktionen till lönerevisionen är en del i vår serie om lönerevisionen vid Uppsala universitet. I filmen Lönerevision, en introduktion del 1 berättade vi om vad som påverkar universitetets löneutrymme, om hur till exempel inflationen påverkar svensk lönepolitik. I del 2 berättade vi om de olika förhandlingsmodellerna som finns vid universitetet och hur arbetet med den nya lönen pågår under hela året, både för arbetsgivare och medarbetare. I den här filmen kommer vi att fokusera mer på vilka grunder och hur löneutrymmet fördelas inom universitetet. Som vi berättade i del 1 innebär svensk lönepolitik att universitetet har siffror att förhålla sig till. Ett tak och ett golv. För att veta hur lönerna inom staten förhåller sig till industrin och näringslivet gör de centrala parterna, Arbetsgivarverket och SACO-S, utvärderingar för att se att lönerna inom staten inte är löneledande men inte heller halkar efter på ett sätt som gör att staten blir en oattraktiv arbetsgivare. På samma sätt gör de lokala parterna, universitetet och facken, analyser och utvärderingar för att se hur lönerna vid universitetet förhåller sig till staten generellt och andra lärosäten mer specifikt. Det arbetet ingår också att identifiera om det är några prioriterade grupper som parterna vill satsa lite extra på. SACO-S-föreningens prioriteringar skrivs in i det lokala avtalet för det aktuella året. I analysarbetet ingår också att undersöka om det finns oskäliga löneskillnader mellan till exempel män och kvinnor, det som kallas lönekartläggning. Eventuella oskäliga löneskillnader ska också justeras i samband med lönerevisionen. Förutom det gör cheferna en behovsinventering för att identifiera om det finns särskilda behov inom verksamheten som behöver justeras inom ramen för revisionen. När analyser och inventeringar är gjorda tar rektor beslut om ramarna för lönerevisionen, det vill säga det totala utrymmet för revisionen vid universitetet. I praktiken skulle det kunna innebära att om industrins centrala parter har kommit överens om en löneutveckling för det aktuella året på till exempel 2%, då är det inte helt orimligt att rektor landar i totalt löneutrymme någonstans omkring 2%. Förutsatt att lönerna innan revisionen inte ligger för långt från lönerna inom industri och näringsliv. Det rektor gör efter detta är att fördela ut utrymmet för lönerevisionen till nästa nivå i verksamheten. De 3 vetenskapsområdena, universitetsförvaltningen och universitetsbiblioteket, vilka i sin tur fördelar utrymmet vidare på fakulteter, institutioner och avdelningar. Rektor har en möjlighet att göra prioriteringar, men det brukar sällan vara några omfördelningar mellan vetenskapsområdena. Däremot är det vanligare med prioriteringar och omfördelningar i nästa led mellan fakulteter och institutioner. Dessa omfördelningar beror allt som oftast på de behovsinventeringar som cheferna har gjort och äskat medel för. Behovsinventering innebär att arbetsgivaren undersöker om det finns särskilda behov inom verksamheten. Rent praktiskt går det till som så att cheferna redan under våren, strax efter att de har haft sina medarbetarsamtal, undersöker vad de har för behov av att höja lönerna och om det ryms inom ramen för ett förväntat utrymme. Medarbetarsamtalet ska i sig inte handla om lön utan det ska vara framåtblickande och fånga upp medarbetarens utveckling. Det kan vara så att medarbetaren under året kommer att få mer ansvar och mer avancerade arbetsuppgifter. Därför är det viktigt med medarbetarsamtal tidigt under våren, att cheferna bjuder in till dem och att medarbetarna går på dem. Andra saker som kan påverka behovsinventeringen är att lönekartläggningen har uppmärksammat chefen om att det finns oskäliga löneskillnader mellan medarbetare eller att medarbetare av någon annan anledning halkat efter.
Behovsinventeringen kan visa om det finns en eller flera personer vilkas löner skulle behöva höjas så pass mycket att det inte ryms inom det förväntade utrymmet och att chefen då behöver äska om ett större utrymme inför lönerevisionen. Dock bör påpekas att det inte skjuts till några pengar för att ta hand om dessa behov, utan att de ingår i det totala löneutrymmet för lönerevisionen som rektor beslutade om. När vice rektorer, dekaner, prefekter och chefer sedan beslutar om fördelningen neråt i verksamheten handlar det om att göra prioriteringar. Om någon del av verksamheten behöver mer för att justera till exempel oskäliga löneskillnader mellan män och kvinnor, då är det någon annan del av verksamheten som får ett lite mindre utrymme. Det innebär att institutioner och avdelningar kan ha olika stora utrymmen för lönejusteringar. Således innebär det att trots att om rektor skulle ha beslutat om ett totalt utrymme, säg 2%, så kan vissa institutioner och avdelningar ha mindre än så för att till exempel oskäliga löneskillnader behöver justeras vid andra institutioner och avdelningar. Som medarbetare vet vi sällan vilket utrymme som vår chef har att röra sig med. Och det ska egentligen heller inte spela någon roll, eftersom att lönerevisionen inte ska handla om lönehöjningen som sådan, utan om att vi som medarbetare ska ha rätt lön. Se mer om det i filmen Rätt lön. Det är inte heller säkert att chefen får ett utökat utrymme, trots behovsinventering och äskanden. Det är inte ovanligt att cheferna upplever att de inte har ett tillräckligt stort utrymme att uppnå rätt lön för alla medarbetare, äskanden till trots. Då kan chefen behöva göra en flerårsplan för att rätta till lönerna. Inför varje behovsinventering brukar Sakas-föreningen påminna cheferna om pågående flerårsplaner eller andra satsningar som har tagits upp i tidigare lönerevisioner. Vi tar ett exempel på hur en behovsinventering skulle kunna gå till. Institutionen för vetenskapliga studier har en ny prefekt. Den har nyligen haft sina medarbetarsamtal och nu har HR-avdelningen frågat om institutionen har behov av några större lönejusteringar som inte ryms inom ramen för lönerevisionen. Med i brevet från HR finns partsgemensam statistik som visar att forskarna vid Uppsala universitet har lägre löner än forskare vid andra jämförbara lärosäten. Dessutom ligger institutionens forskare lågt i förhållande till de andra inom vetenskapsområdet. Prefekten har ingen bra förklaring för varför det skulle vara så. Det har dessutom varit svårt att behålla duktiga forskare. Och hen tycker att det behövs nog en satsning på forskarna. Prefekten har också fått ett brev från lönekartläggningen om att det skulle kunna finnas en oskälig löneskillnad mellan ekonomiadministratörerna. Utifrån anteckningar från medarbetarsamtalen håller prefekten med om att löneskillnaden är oskälig. Det är ytterligare en sak som behöver tas hand om inom ramen för revisionen. Prefekten räknar ut ungefär hur mycket som skulle behövas utöver det vanliga löneutrymmet för att klara av att justera lönenivån för forskarna vid institutionen och för att justera den oskäliga löneskillnaden mellan ekonomiadministratörerna. Prefekten skickar in äskandet i slutet på våren. När svaret sedan kommer i början på hösten inför lönerevisionen visar det sig att institutionen bara fått cirka hälften av äskandet. Prefekten har hållit lönesamtal med alla sina medarbetare och dilemmat kvarstår. Hur ska hen fördela institutionens löneutrymme? Ska prefekten använda hela det ökade utrymmet för att satsa på toppforskarna för att inte riskera att förlora dem? Eller höja lönenivån för alla forskarna vid institutionen så att det ska bli lättare att rekrytera? Eller lägga det utökade utrymmet på den oskäliga löneskillnaden mellan ekonomiadministratörerna? Eller använda delar av det vanliga utrymmet för att kunna göra en del justeringar vad gäller den oskäliga löneskillnaden och lönenivå för forskarna? Prefekten sitter sent på kvällen vid sin dator och funderar. Hen bestämmer sig för att sova på saken. När cheferna har kommit fram till ett förslag till nya löner
beror den fortsatta processen på om det handlar om lokalfacklig löneförhandling eller lönesättande samtal. Vid den lokalfackliga förhandlingen förhandlas chefens förslag med SACO-S-föreningen, vilket kan förändra fördelningen inom institutionen eller avdelningen. Vi berättar mer om det i filmen Lokal förhandlingsmodell. Vid lönesättande samtal sker lönesättningen i en dialog mellan chef och medarbetare, vilket vi berättar mer om i filmen Lönesättande samtal. Så vad som händer vid lönerevisionen och hur du kan förbereda dig inför den kan du hitta i vår serie om lönerevisionen. De andra filmerna i serien om lönerevisionen är Lönesamtal, Lokal förhandlingsmodell, Lönesättande samtal, Rätt lön, Vad får påverka lön, Retroaktiv utbetalning samt doktorandlöner. För mer information om lönerevisionen, titta gärna in på vår webbsida saco.fackor.uu.se. Och självklart kan du alltid kontakta oss på saco-s@uu.se. Hej då!